Hej, välkomna till den här kortare filmen om konflikter och makt. Utgångspunkten då när man diskuterar om konflikter, makt och politiska perspektivet inom organisationer, det är att det inom organisationer finns olika typer av intressen. Och de olika typerna av intressena kan skapa, inte nödvändigtvis så naturligtvis, men de kan skapa intressekonflikter. Och det som är väsentligt då med de här intressekonflikterna då, det är dels att de här ofta då består av skilda värderingar och tolkningar av en situation eller hur organisationen är och fungerar. Men det väsentliga relation till det då, det är att många av de här intressekonflikterna, de är av sån karaktär att de inte går att lösa mer än att man inom en organisation behöver ha strategier för att förhålla sig till dem. Så det kan vara väldigt viktigt att ha med sig det här i beaktande att alla konflikter går helt enkelt inte att lösa och så. När man då pratar om makt i organisationer, vad menar man då med det? Jo, makt i organisationer, det handlar om att, alltså makt, att om du har makt så har du också någon typ av förmåga att få någon att agera i enlighet då med ett intresse, och i det här fallet om makt är relaterat till organisation så handlar det om att få någon, och i det här fallet ofta medarbetarna, att agera i enlighet med organisationens intressen och mål. Men makt i organisationer kan också handla om att få något att verka självklart och naturligt, att få liksom saker som sker inom organisationen att verka självklart och naturligt, oavsett om de i någon mening då är det i objektiv mening eller inte. Och makt handlar också väldigt många gånger, om man ska i alla fall få makt att vara effektiv och friktionsfri, så handlar makt om att få andras handlingar, att de ska, även om de då liksom man får andra att agera i enlighet med organisationens intressen och mål, så ska de som då utför de här handlingarna i den bästa världen, ska de uppleva att de här handlingarna är frivilliga, så handlingarna framstår på något sätt som frivilliga. Makt användning då kan ju användas både öppen och dold, och när maktanvändning används öppen så är den ganska naken och tydlig, och då är den relaterad till någon typ av tvångsmakt, alltså att det finns möjlighet att utfärda någon typ av sanktion eller sådär, och det leder till någon typ av tvångsmakt. Men makt kan också relatera till bytesmakt, alltså att man har någonting man kan byta i relation till den som man vill ska agera på något sätt, alltså att man har någon typ av tillgång som är attraktiv för andra, som man kan då använda för att få dem att göra på det sätt som man önskar. Men makt kan ju också vara relaterat till övertalning och övertalningsförmåga. Och det här är ju en sån del som gör att framförallt att retorik är väldigt väsentligt inom ledning och så. Att ledningsutbildningar ganska ofta faktiskt också innehåller liksom retorik och sådär. Alltså övertalning är väldigt väsentligt. Men makt kan ju som sagt också vara dold, och då utgår makt ifrån manipulation. Alltså att man manipulerar situationer på olika sätt och vis. Jag tror vi kommer in lite mer om det senare. Men makt kan också vara indirekt maktutövning, alltså någon typ av systemmakt som innebär att man styr systemet eller man påverkar liksom logiker hur saker och ting fungerar för att man ska få så som man vill ha det då. Eller för att man ska utöva makt. Sen kan makt också vara social och normativ. Alltså det kan handla om liksom social status eller sociala relationer eller socialt beroende. Och det kan också handla liksom om normativa liksom aspekter i relation till saker inom organisationen. Det kan också vara relaterat till makt. Inom organisationer så finns det alltid ett maktutövande så länge det finns något typ av ledarskap. Och själva liksom utgångspunkten eller definitionen av ett ledarskap ligger liksom i närheten av eller relaterar till maktutövande. Och det ledarens maktutövning i en organisation, den är i första rummet relaterad till att ledaren besitter och får tillgång till information och mängder av information som andra inte får. Och själva hanterandet av den här informationen och på det sättet man hanterar informationen, det är ledarens sätt att också agera eller utöva makt. Sen finns det lite andra sådana aspekter också, att en ledare kan utöva makt inte bara via information. De här två sakerna här som står högst upp kan rätt ofta då samverka.
Men ledaren kan också liksom utöva makt genom att då sätta dagordningen. Alltså att man bestämmer i princip vilka punkter som ska diskuteras och vad som ska diskuteras. Sen att man kan låta debatten vara fri och så. Det är en sak. Men att just styra dagordningen är ett väldigt effektivt sätt att få diskussionen att gå åt det håll man vill. Och man kan liksom i någon mening då styra beslut via liksom att styra och bestämma över dagordningen. Men ledare behöver också bygga koalitioner, och det görs ju oftast och alltid. Plus att ledare liksom får makt genom att man förhandlar med medarbetares organisation som fackföreningar och annat sånt där. Så det finns också ett förhandlingsperspektiv i ledarens maktutövning. Om vi då lägger ett perspektiv på det här med makt, och då kommer vi tillbaka till det som vi tog upp tidigare. Och det är viktigt liksom att ha med sig det, att i organisationer finns det intressekonflikter. Och alla intressekonflikter går inte att förhandla bort. Alltså vissa intressen är helt enkelt, det kan vara helt relaterat till funktioner man har inom en organisation. Och då finns de där. Och det går liksom inte att ta bort de här intressekonflikterna och så vidare, vill då inte ta bort de här funktionerna. Däremot så måste då en organisation, och framförallt en ledning inom en organisation, förhålla sig till de här intressekonflikterna. Maktrelationer inom organisationer är ju inte, så det är ju väldigt sällan internt, bara helt och hållet internt relaterad. Utan ofta är det så att maktrelationer inom organisationer också hänger ihop med maktrelationer i organisationens omvärld. Och sen då så är det viktigt att påpeka när vi pratar om makt att makt är relationellt. Alltså makt är ju ingenting som man i någon mening på det sättet äger, utan makt uppstår ju i relation med andra. Alltså det makt kommer till när vi agerar, alltså när vi agerar utifrån med makt. Och att på det sättet så kan man säga att makt är relationell. Alltså den uppstår i relation med varandra. Och det sista då, det är att när det finns makt och maktsituationer, vilket det oftast, jag menar, det gör i princip alla organisationer, så ska man också vara medveten om att makt föder också motstånd. Att makt leder till motmakter och sådär. Och det kan dels hänga ihop med intressekonflikter, men det hänger oftast bara ihop med liksom, eftersom makt är relationell och eftersom makt handlar om att få människor, medarbetare i fallet, oftast inom organisationen, att göra på ett visst sätt, så kommer det också att uppstå liksom en medvetenhet eller en tankegång om att ja, okej, varför gör vi på det sättet? Man kan göra också på ett annat sätt. Och alla kanske inte gör det, men det finns i maktens natur att det också uppstår liksom ett motstånd och en motmakt i relation till makt. Så, då får jag tacka för mig och för den här filmen.